Sen får typ alla lägga ut vapen, för det är svindrygt att göra det. Ja, det är jag som gör chest också. Det ska inte vara för mycket. Okej, nu är jag beredd. Okej, klara. Färdiga. Kör! Ja, men vem är reload? Efter han har hittat mitten, va? Nej. Den som överlever, den vet jag vinner. Men man får köpa fjärk. Taktiskt. Det var sorg. Nej, men vill du här? Åh, skit! Nej! Jag ser ju det, jag tar mig. Jag tar mig då! Nej! Åh! Ja! Ja! Jag bygger inte! Nej! Ja! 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 Två steg! Nej! Han är låg! Han är låg! Yes! Jo! Jag är i skott! Vad ska jag göra nu? Jag kommer! Kryta in dig. Jag har ingen jävla skott på mina vapen. Alltså, men fan, så kastar du dig i mycket. Gotcha. Damn it.
Nej, jag ska kasta på mig. Nej. Det är bara en dum by the trap. Nej. Det är men. Jag fick det på fucking på fan. Ser på dig. Ja, vad känner du? Ja, här är jag. Här är han. Här är han. Det är inte han. Varför kan jag inte bygga för? Fan? Det är det, det är det. Stäng inte då. Ja, men. Ja, men. Du flyger. Nej. Du flyger då. Du flyger då. Du Det är ganska